Hörrni, vi är på väg till ett ställe som heter Årjäng. Och jag ska äntligen hänga med Handsome Hansson, Sveriges starkaste man, The Beast. Vi har försökt att få till det länge, men du vet, livet går 360, schemen krockar, det funkar inte. Och sen så var han ju skadad ett tag. Men du, äntligen så ska vi få till, jag ska åka hem till honom, kolla på hur han tränar, haka på hans träning, kanske kolla på hur han käkar och försöka käka som honom. Och det där var en hel del käk. Och det här ska bli skitkul. Jag älskar hela fenomenet med strongman, hur de tränar och hur brutala de är. Så häng med så det blir ett häftigt äventyr. Vi befinner oss i Västerås någonstans och vi har en bilfärd kvar på cirka 3,5 timmar. För övrigt har jag en kärra också. M2 fick gå. Den var lite för liten och lite opraktisk om man säger så. Så det blev en större kärra som vi passar ganska bra till dagens ändamål, för vi kommer åka ganska skönt i den. Så häng med, det här kommer bli skitkul. Boom! Säger om din parkering? Alltså shit, jag skäms. Kolla, parkar som en riktig idiot. Alltså, jag såg inte det. Men vi låtsas att det var meningen. Här är Mac Öskan & Company. Försöker hålla med det. Enda personen jag känner som mikrar mat på dagen. Man måste ha någon form av disciplin. Äntligen framme i Årjäng heter det, va? Årjäng. Och det första man gör när man träffar strongman, du käkar mat. Eller hur? Det är exakt vad jag hade förväntat mig. Så det börjar jävligt bra. Mina damer och herrar, vi välkomnar Johnny. Tack så mycket. Sveriges starkaste man. Ja, 2020 får jag väl tillägga då. Ja. Kul att inte få träffas. Ja. Jag har pratat om det flera gånger nu. Jag vet. Men nu fick vi till det. Nu är svår man att få tag på. Jag har alltså väntat länge inte på något gott, hur man säger. Men tiden går. Sen var du skadad och sen så vill vi ju säkert pricka bra tillfälle. Och idag känns det bra. Ja. Så lite käk på det här och sen ska jag bara känna hur det är att vara, hänga med Johnny en dag. Träna, snacka, kanske käka igen. Mat är viktigt. Hur många gånger käkar du på en dag? Det varierar lite liksom vilken period av träningen man ligger egentligen, men... När du käkar som mest? Då är det konstant, ska man säga. Nej, men det blir liksom varannan var tredje timme. Sover med dropp? Ja, i princip. Nej, men det blir mycket mat såklart, men jag är inte sån... Just nu är jag inte något direkt extremt kalorinivå faktiskt. Ja. Så, men var tredje, var fjärde timme. Det är ganska normalt. Ja. Men annars, om du, när du äter som mest, äter du 10 000 plus? Ja. Ja, men då måste du nästan äta varannan timme för att hinna få i det. Ja, alltså, ja, det blir nästan man går och småtuggar på någonting hela tiden. Det blir nästan så. Välkommen till Värmland. Tack, Matti. Ska vi äta först och snacka sen? Ja, det kan vara. Prioritera er. Och det där satt fint. Svartare skulle. Och vi filmade inte, för vi behövde fokusera på maten. Och du fick chili. Ja, vi missade det tyvärr på filmen. Kristoffer satt där och skulle käka sin pad thai. Och skulle fint strö över sin chili över sin pad thai. Och det blåser därifrån, så jag fick det rakt i facet. Hade det varit kul på filmen, ni fick ett gott skratt i alla fall. Men jag fick lite kick liksom. Så nu blir det, hoppas att jag använder det till passet. Men åter till det, som sagt, nu har vi käkat tillsammans med Johnny och jag tänkte kolla hur ser upplägget ut? Vad ska vi göra idag?
jag har egentligen börjat träna med en ny coach kan vi säga. Eller kan vi säga, han är det. Så jag får mycket, min träning är egentligen programmerad en kille som heter Dale nu, en engelsman. Okay. Så vi kommer, jag kommer avvika lite från hans upplägg. Mm. Men väldigt inspirerad av han. Så vi kommer arbeta mycket med svaghet som jag har. Vi kommer börja med en liten kan kalla uppvärmning slash rehab slash prehab. Mycket för att stärka upp mina svaga partier runt höft, rumpa, baksida lår. Mm-hmm. Få igång det ordentligt liksom. Yeah. Så det tar ganska lång tid för att kalla det bara ren uppvärmning. Men det är någonting som jag tror kommer gynna mig liksom, i långa loppet. Mm-hmm. Sen kommer vi försöka få lite fart på benen och fötterna. Så vi kommer lyfta saker, vi kommer dra saker. Ja. Så kommer det inte vara jättetunga vikter. Så hur det känns, den där väger 180 kilo nu. Väldigt högt upplyft. Men det kommer nog bli flåsigt och det kommer bli förhoppningsvis roligt också. Överlever du? Hur är låren? Hur är det tryckt där? Ja, för fan. Min tanke. Det är det som är utmaningar. Jag älskar utmaningar. Och förhoppningsvis kommer maten till nytta. Ja. Annars måste vi äta igen. All right. Hörrni, nu fick ni en introduktion på vad som ska hända idag. Det här ska bli skitkul. Och vi kör. Nu sitter Askan på toan här borta. Eller det behöver inte ni veta. Man är inte här i alla fall. Så jag tänkte vi pratar lite vad jag tänker med dagens träning. Många har ju den här tanken om att jag kommer alltså på en stor, tjock, tung strongman, så kommer det bara bli massa tunga, jobbiga lyft. Men just nu är jag inne i en period när jag egentligen inte arbetar så mycket med det. Så nu har vi alltså 20 grader ute. Och vi kommer bara göra massa flåsövningar i tanken. Så jag hoppas han kommer ha en helt annan bild av hur en strongman tränar han åker ifrån. Detta är lite nytt upplägg för mig, så jag kommer få slita hårt då jag också. Men jag hoppas han kommer vara så slut sen. Jag ska vara så trött. Det är dagens mål. Det kommer att bli jag som får köra. Ja, alltså. Jag hoppas det. Då är jag nöjd sen. Vi får se om jag lyckas sen senare. Eller om det blir jag som blir trött först. Jag vet inte. Det blir en liten överraskning. För vi får se längre fram tror jag. Åh, det står att se. Ja. Kom in för början. Tack, tack. Vilket härligt. Ja, det är jävligt bra faktiskt. Det tycker jag bra. Jag står bara och sniffar ammoniak och skriker liksom. Nej, men det är en ganska väldigt bra blandning på folk här. Alltså, ja, min kära mor är tränare och ungdomar som är väldigt blandat. Ja. Gammal industrilokal, eller? Ja. Det stämmer. Så det är högt i tak. Du kan hoppa och kasta grejer liksom över huvudet om du så vill, men hur länge har det här? Oj, det kan nog vara, kan det vara 10 år i den här lokalen. Så ja, 10-12 år sysslar någonstans där. Åren går så fort. Jag hänger inte med. Vad är planen och hur börjar vi? Vi kommer börja idag. Antingen om vi kör där borta. Det brukar jag göra på mattorna. Vi får se lite. Vi kommer köra liksom någon typ av, vad ska kalla det, en uppvärmning. Vi kommer värma upp rumpa, baksida lår, få in lite rörlighet, komma igång med kroppen helt enkelt. Du har ju suttit mycket i bilen också, det kan vara skönt att komma igång lite. Sen tänker jag att vi kommer köra en eller två övningar här inne på gymmet. Funkar marklyft för dig nu med den? Ja, inget tungt, bara få igång kroppen. Mark funkar jättebra. Ja. Sen går vi ut och ser vad vi hittar på det. Vi har lite idéer. Jag är taggad nu faktiskt. Jag tror det finns någon som ni känner igen. Boom. Visa efter. Jag måste visa. Vad länge sedan. Vad var detta du? Ja. Nej. Va? Ja. Jag känner inte igen det överhuvudtaget. Det är sant. Du får nästan signera er då. Ja. Kul! När är det denna från då? 2005. Håll i det, ska vi tagga? Alltså jag skulle inte. Ska vi tagga Alex? Det är han som har fotat den.
Vad brukar du värma upp, eller hur brukar du köra innan du kommer? Jag har några viktiga övningar du gillar att köra liksom. Jag brukar, det brukar vara för benen, då brukar jag jobba lite med så dynamisk stretch, alltså typ öppna upp höfterna, hamstrings. Jag brukar köra sådana, grodan, du vet, så här, allt möjligt. Ja. Men det är egentligen sådana grejer jag kör också liksom. Och sen hur man vill forma om det är ute var jag än egentligen. Det finns ju mycket som helst. Och så vidare. Och jobbar vi över kropp, då blir det liksom rulla axlarna, få igång skulderbladen eller typ sånt. Men som det funkar bra för mig, den där rotationen, vridningen på överkroppen, den är lätt att glömma bort. Man arbetar ofta bara höfter fram och bak, om man säger. Men får man den liksom hela ryggradvridningen, den ska öppna upp jävligt bra. Så vi bara börjar komma igång lite smått här. Väldigt okomplicerat, det kan inte vara så okomplicerat, men väldigt jobbigt, och jobbigt är kul. Ja. Det är klart att man ska sitta i bil 5 timmar hem sen, men då kanske vi har anledning att äta på McDonalds. Det är 10 meter närmsta McDonalds härifrån. Vi börjar genom att gå baklänges, ja, jag visar. Ja. Dra det som en släde bakom i tanke bara. Ja. Vi börjar långsamt för att bara få igång kroppen. Sen försöker få lite fart på benen i slutet liksom. Okej. Okay. Drar du med händerna, har du det liksom på ryggen? Vi börjar när vi har den i händerna. Ja. Vi börjar med att gå bakom. Ja. Nu kommer säkert folk fråga hur tungt detta är och sådär. Men det går inte egentligen att mäta eller någonting, för det handlar bara om friktionen egentligen mot marken. Ja. Den väskan som ligger på väger 100 kilo kan man säga. Okay. Så detta är absolut tungt. Så jag kan börja, vi bara går långsamt. Kommer lite snett här, men det gör ingenting. Bara pumpa till. Bara värma upp lite så, innan vi trycker på. Nu kändes det, sorry. Ja, när man drar. Skönt att man har träningsverk i vapen. Vilken död. Och detta är en sån grej som... Här! Ja, du kommer märka sen. Det är alltid jobbigt att börja med den här. Nu har jag en bra fördel av att vara tyngre. Alltså, det är sån här grejer, ja. Ja, jag fattar. Ett sånt här moment, vad ger det dig som en strongman? Detta var ett moment som dyker upp från tid sånt här på tävlingar, bara dra saker. All right. Men det är kanske framförallt just varför jag tränar detta. Det är kanske för hjärta, lungor och även... Belastning under liksom både lite kondis. Och saker är detta... Lär man kroppen arbeta stenhårt under detta momentet, under
50 sekunder, 40 sekunder. Det kommer att ta med dig till nästa moment där kroppen belastas under samma... Ja. Och hang i bilen. Ja. Det var ett intressant slut av en Porsche. Det är konten. Ja, det är allt för konten. Nu byter vi håll, så nu tar vi denna som en... Sele liksom. Ja. Jag gillar sån här moment, det tycker jag är kul. Detta är en sån grej som... Det går vi bara träna och bli trött. Utan att tänka för mycket. Ja. Detta kan alla göra. Utan redskap egentligen också. Det är bara att ta någonting och dra. Faktiskt. En pall. Ja, jävla gamla snöre. Lite gamla däck och skit. Och... Vad fan som helst. Åka till Svedol och köpa. Ja. Så nu... Det är egentligen samma sak. Vi bara går långsamt. Ja. Inte till man blir helt tom, utan bara känna den första mjölk som börjar ju trött. Sen det blir tungt. Då korsar vi. Men nu... Ja, det är exakt. Men nu bara jag håller sig här, för det är inte så jättetungt än. Det var jobbigt. Det var kul. Men fan, det är jobbigt på vissa ställen. Ja. Det är som asfalten vill jävla. Man hittar lättare partier och man lär sig det. Så hittar man lätt partierna att ta fart då. För då du, kan du glida lite in i tunga. Jag hade fan lättare för att dra. Ja. Men man fast som sagt, du får in vaderna mer och detta håller borde det vara. Man står och pumpar det. Det är bättre att inte ha några vader som jag har. Vi lägger in ett till ett annat objekt. Ja. Detta är en fråga är. Den här är byggd för lika bred som de här framarna på VM och sånt. De är ganska breda. Ja, för breda gubbar. Ja, jag tycker på den på gränsen för bred för mig nu. Ja. Du kan gärna få känna om det känns som att du står så. Ja. Hur det känns. Den där väger 180 kilo nu. Väldigt högt upplyft. Men det är tungt för händerna. Jag bara skjuter om det att den är ganska tung ändå. Du ser hur det känns bara. Ja, det går. Det går bra. Finns det magnet? Ja. Kan vi lite hjälpa? Vi går bort med den här framen. Ja. Till markering asfalten är bara för lättheten skulle ju. Ja. Där släpper vi bara den. Vi går tillbaka hit. Vi tar tag i... Ska vi vända den? Ja. Drar vi den heller? Ja. Ja. Så kort in den lite. Knäskydd. Det är inte bra, det är nästan samma stor. Thank you.
sitter och fastnar så. Här, det var bra. Kom igång lite. Ja. Är det fortfarande uppvärmningen? Ja, vi har inte börjat än. Men fan, den här märkte när man skulle göra så. Ja. Då kände jag. Ja. Jag måste vara jävligt försiktig. Ja, och kanske nästan. Jag tror jag gick så mycket längre så jag kunde nästan gå. Man måste kanske ha den där nästan. Ja. Har du sen gjort för att köla sönder bilen? Ja. Framen. Det som är lite läbbigt med den, den börjar själv gunga. Ja. För då börjar den ju liksom leva sitt eget liv. Det är det som är en liten grej egentligen med alla såna här grejer, att känner man efter för mycket och börjar korrigera allting, då kan man nästan göra saken värre för sig själv. Det är bättre att låta den liksom leva sitt eget liv. Exakt. Du har fokus rakt fram. Ja. Sen kommer den kanske gunga lite grann. Ja. Så länge du driver framåt så gör allt. Då, att justera sig själv liksom. Använd farten framåt till att minska gung istället. Jag fattar. Ska vi ha en jobbig grej nu? Vad är det då? Jag ska hitta på en jobbigt. Vi ska gå, här startar vi. Ja. Vi ska gå hela sträckan dit bort. Ja. I så få sätt vi klarar. Ja, alltså du får inte lägga ner den. Liksom. Du får lägga ner den. Ja, men så får du. Du är häst liksom. Du går en vända, då har du vunnit. Ja. Jag fattar. Vi är båda två varsin gång. Ja. Och nästa set, nästa omgång. Ja. Då måste vi slå det första. All right. Jag fattar vad du menar. Men du kommer kuta hela vägen. Jag hoppas det. Men då måste jag göra andra gången också. Okay. Ja, nu fattar jag. Jag får inte bli sämre andra gången. All right. Så vi tävlar med sig själv. Ja. Då är 120 meter nu. Ja. Det är husknuten eller skuggan där borta. Ja, vem ska gå först då? Jag säger väl gästerna går först i mitt hus här. Jag ser starkast i vagn först. Om jag vill se dig lida henne. Det kommer ge han energi. Ja, jag vet inte. Shit, nu pushar du med. Ja, men det gick ju bra mycket mer än vad du trodde. Ja. Fuck. Häftigt. Det här är vad jag älskar med den här grejen. Jag hittade kom in i soul, bara tugga på liksom. Ja, alltså, jag kan säga så här. Men det började göra ont ett tag. Ja, i händerna. Ja, och trapsen. Ja. Men jag var bara käften och kör. Och när det släppte, det var som att skinnet, alltså det var att jag ville, men det gick bara inte. När väl greppet släppte, ja, det var som att det skulle skala. Det kommer ont i händerna också. Ja. Men det var jävligt kul att bli peppad så, att liksom bita ihop och gå ut ur din egen kropp nästan. Man kommer till en tröskel som måste ta sig över den. Ja. Det sagt, det gick 100 meter med nästan 200 kilo händerna. Nej, det var bra. Alltså,
Om man jämför det här nu mot uppvärmningen så var det 20 gånger bättre. Ja. För att man kom in i liksom krigar... Det är för att det är tävling. Va? Det är för att det är tävling. Jag vet. Fan, nu vill jag säga, fan, jag skulle ha gjort hela vägen. Men det, alltså, kolla, det har ju fått som en skåra här. Ja. Det är väldigt bättre. Ja. Ja, det, var det, var det bästa av allt är att du ska gå tillbaka en gång sen. Jag vet, och vi ska köra hem 5 timmar. Men det här är vad fan vi lever för, ja. Eller hur? Så enkelt kan det vara. Ja. Hitta en grej att du inte kan gå längre. Ja. Varför gör det mer komplicerat? Ja, och sen ett tips från dig tänker jag, de som inte har det här. Ja. Fucking bensindunkar. Fyll det med sand. Ja. Eller vad som helst. Så att de... Var det åkt jävla skrot, bilskrot, ja. Eller någonstans. Det finns alltid saker att lyfta. Ja. Det behöver inte vara perfekt kalibrerat och uttestat, bara det. Jävligt rått alltså, jävligt rått. Enkelt. Ja, nu vart jag ju pressad, nu måste jag ju gå hela vägen. Jag kommer ju kuta in den där. Ja, jag hoppas det i alla fall, men det gäller att hitta rätt tempo. Jag får ta lite sån också. Ja. Men... Kom igen! Ja! Yeah! Ja, men vad kul. Han stal den, du vet. Ja, fan vad coolt. Kom här. Ja. Bit ihop nu! Bit ihop! Kom igen! Kom igen! Ja! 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 Viktigt. Ja, fan, nu är strongman-karriär på gång här, säger jag. Fy fan, vad bra! Ja, vad kul! Fy fan, vad coolt. Nu vart jag arg. Ja, det kan vara bra. Ja, alltså. Men det kändes lättare. Ja, nu var jag var mycket mer bestämd. Nu var målet här. Ja. Jag var bra, för fan. Se då. Fuck. Jag sitter här. Jag sitter bara här. Ja, vi la nu alltså på lite mer vikt. Jag vi la på x, jag tror 70 eller 80 kilo till på den här. Så det ökar ju markant nu. Nu blir det tung på riktigt. Så har vi mätt ut ungefär 10 meter, syns jag på. Lite dit till det där mörka till sträcket där då. Och sen, så jag drar dit. Johnny drar tillbaka den. Så vi kommer köra fram och tillbaka till den som kroknar, eller ja. Ja. Let's go. Det behöver inte vara... Svårare än så. Nej, vi drar.
fan! Jag måste få ner puls. Vad ligger puls på nu? Max. Vi är överkörda av en jävla elefant. Jävlar jävelskap! Jag känner mig som gladiator. Fy fan. Nu var jag helt död. Alltså. Så torr i munnen. Död i benen. Inga grepp kvar. Och pulsen jättehög. Pulsen jättehög. Men just nu har du gått längre med, så jag måste tillbaka för att matcha. Det var jobbigare än vad jag tänkt detta faktiskt. Det är många fler vändor nu. Bra jobbat. Bra jobbat. Men jag är för dum i huvudet för djup. Jag trodde att det var 3-4 runder. Ja. Så börjar du tröttna, men nu jävlar tjatar jag inte på. Skål. Ja, men jag... Jag blir faktiskt lyckad av utmaning. Jag märkte det nästan. Då får jag säga en sak till kom här.
förut när jag pratade lite själv när jag ska vara på inte närvarande. Jag har ett mål idag. Tycker ni att jag nådde dit? Kolla på han, jag är rätt säker. Ja, jag är ganska slut, men ni som följer kanalen, oavsett vem det är, så är jag up for a challenge. Och dels för att det är kul, dels för att det är lärorikt. Och dels för att det är sjukt. Det är coolt att pressa sig utanför sin komfortzon. Så det är skitkul, jag är så jävla trött nu. Ben, rumpa, korsrygg, händer, traps. Och min hjärna, den har checkat ut för länge sedan. Och jag tyckte jag var bra. Det är skitkul att höra. Så en av roligaste avsnitten på jävligt länge. För nu var det så här leva eller dö känsla. Men det roliga att se är att du verkar trivas i den zonen väldigt bra. För det var ju länge du var i den också och överlevde. Ja. Ger du fan inte upp. Nu är bara 5 meter kvar. Jag bara, fuck! Du vet så här. Och det var roligt att längre in i tävlingen, då tyckte jag var bättre i början. För jag tror i början, jag var alldeles för tveksam på mig själv. Och där har jag också hört flera andra, du vet, typ när du ska maxa din marker. Så det är så här, nu tar jag och vinner över den här vikten. Så när man kommer i den zonen, då jag börjar prestera, känner jag att tills kroppen ger upp då såklart. Så andra gången så hade jag mycket bättre grepp, mycket mer bestämd. Så när du sa titta bortåt, då såg jag allting varit mycket närmare. Liksom. Det var en sjuk känsla. Ja. Såklart, den var mycket tyngre, men det här sista jävla, det var ju bara vilja liksom. Men tack som fan, det var skitroligt. Det var kul att du ville leka med mig. Men som sagt, jag tycker det var jättekul av det också, ge de här tipsen till ni som vill testa på det här. Det är en pall, lite skrot, och sen köper man såna här remmar på Svedol eller liknande. De kostar typ 100 spänn styck. Ja. Kan dra det på gatan eller på landet eller vad som helst. Ja, visst. Och jag kan garantera att det tränar typ hela kroppen. Ja. Ben, rumpa, hamstrings, underarmar, traps, rygg. Om man nu inte kan ha möjlighet till det. Som gjorde i början när vi la den som en sele. Ja. Då kommer att attackera baksidan lår, hela baksidan ännu mer. Ja, så som sagt, det behövs inte så jättemycket utrustning för att kunna träna jättebra. Ja. Och det är ett perfekt tips inför sommarstugeträning också. Precis. Hitta någonting att dra. Skit. Ja. Jättekul. Ja. Jag lovar. All right. Med det sagt, tack så fan att ni kollar. All kärlek till er. Vi ses i nästa avsnitt. Ciao. Det är fan vad roligt det här var.